vatten över oss. Vi är livrädda. Så vi antar utmaningen och vi hoppas att fler gör det också. Nu kör vi, tror jag. Vi utmanar Lars Stjernkvist, Socialdemokraterna. Vi utmanar också Sofia Jarl, Moderaterna. Och framförallt Ali Esbati i Vänsterpartiet att anta den här utmaningen för ALS Bucket Challenge. Fortsätt att göra! Hi, I'm Kyle Hughes. I was nominated for the ALS Ice Bucket Challenge.